allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa något som jag ser så dödligt mycket fram emot. Det här är ifrån märket Hiccup. Och som ni vet så är det Vilma och Emil Holmqvist egna borst och smink och hudvårdsmärke, skönhetsmärke helt enkelt. Och de har gått in i en kategori som jag är så jävla taggad på. Jag har inte slagit upp dem på kartongen än, jag har alla nya färger. Det här är alltså krämsticks, vi har 3 highlighter, 3 rouge och 3 bronzer / contour. Och jag är so excited. Givetvis ska vi testa swatcha känna på allihopa i den här videon. Jag länkar alla produkterna nedanför givetvis om ni är sugna på att handla Hiccup. But I am very excited. Och så tänker ni då, men Margareta, vad har du gjort med håret? Jo, men jag har färgat det, så ni. Och det här är väl, gissar jag, den första videon där ni kommer se det röda håret. Och det var inte tänkt att, ja, jag hade lite annat förberett på grund av att jag åker på semester på måndag. Resevloggar kommer, but it is what it is. Och jag tänker att vi helt enkelt kör igång. Jag vill också att ni jättegärna kommenterar en utav varje färg som ni tycker bäst om. Och sen så kommer 3 utav er att få ett presentkort, eller om jag beställer åt er, vilket ni föredrar. Så att ni kan beställa ett rouge, ett highlighter och ett bronzer. Så 3 vinnare i den här videon. Alla regler för den tävlingen står nere i beskrivningen. But I am very excited. Låt oss hoppa in och kolla hur det ser ut. Först och främst då så ser kartongen ut så här. Väldigt, väldigt fint med den rosa och så. Det är loggan som vanligt. De här heter The Wonder Stick. Jag tror att alla heter det. Yes! The Wonder Stick. Och det finns ju, som jag sa då, 3 stycken highlighters, 3 stycken rouge och 3 stycken bronzer / contour. Och det här är då de 3 highlighterfärgerna. Men jag tänker att vi börjar med att slita ut. Vi swatchar och pillar lite innan jag testar dem på mitt ansikte. Jag har inget rouge, highlighter eller bronzer på mig idag. Bara foundation. Och foundationen som jag älskar och använder mycket nu och också idag är Isadoras Wake Up The Glow. Både foundation och concealer. Okej, så här ser de alltså ut. Svinsnygga. Är det borste? Ooh, där har ni alltså färgerna. Jag ska bara kolla, är det borste på andra sidan? Nej, det är, det är skruven såklart. Om man vill skruva upp dem. Låt oss då börja med highlighterna. Det här är den ljusaste, lite mer rosa tonen som heter Pink Champagne. Sedan har vi den mörkaste av dem tror jag och det är Pure Bronze. Väldigt, väldigt snälla highlighter kan jag säga direkt. Och sen är det Sandy Glow som är den ljusaste, lite mer champagniga. De är väldigt fina, väldigt ljusreflekterande. Väldigt fina för att vara en krämhighlighter. De brukar i regel vara lite mindre crazy. Superfina, jag tror att det här kommer bli perfekt för alla som gillar en lite mjukare glow. Okej, okej. Very nice, jag kan spontant säga att jag tänker att jag testar den här på mitt ansikte idag. Det är Sandy Glow som är den här lite mer champagniga. Ska jag göra på ett lite större yta. Oh, fina alltså. Konsistensen känns jättebra. Tunna, inte för feta. Kolla bara. Ljusslaget, okej. Jag borde förberett det här med någonting att torka mig med. Jag ska fixa det. Låt mig bara fixa det. Sedan i alla fall så tar vi nästa kategori som är blush och lips. Och jag tror, och jag gissar lite nu, men jag tror att du kan använda alla på lips. Även om det kanske är blushfärgerna som ni är mest sugna på läpparna. Och jag kommer också köra lite lipsy. Och här har vi då alltså 3 stycken. Kom igen, vad fina nu då. Alltså jag har typ inte tittat på färgerna, jag var bara så här, det här släppet, I'm buying all of them. Okej, det här kommer bli svårare att avgöra. Det här är alltså Shimmering Coral, i mitten har vi Vintage Rose och längst ner har vi Peachy Vibes. Och jag kan säga det här nu. Det här kommer bli tufft att välja. Det här är alltså Shimmering Coral. Kolla vad fin. Okej, så tar vi Vintage Rose. Oj. Den här. Nu när jag har väldigt varmt, eller nu när jag har peachy hår, så kanske det blir lite annan vibe än vad jag är van vid, men wow, och sen blir det i alla fall peachy vibes då. Och jag måste ha den typ. Nej, men jag måste ha alla. Shit, hur ska jag kunna välja? Superpigmenterade, superkrämiga, helt annan typ av krämighet än highlighterna. Och de behöver också vara lite annorlunda för att man använder dem på så olika ytor liksom. Shit, vad fina, vilken färg tycker ni är finast? Jag vill höra alla era tankar. Så jävla fina, alltså den här i mitten som heter Vintage Rose. Men den skimriga här borta. Oj. Lord have mercy, okej, vi ska se. Jag vet faktiskt inte vilken jag ska använda. Jag har någonting väldigt neutralt på ögonen idag. Jag har bara en brun eyeliner. För att jag inte orkade sminka mig mer än så. Men
Därför betyder det att jag behöver inte jätte, alltså jag behöver inte tänka så mycket vilka färger jag ska använda, för jag kan använda alla liksom. Eller vilken jag vill. Sen kör vi då de tre sista, som är då brons och contour. Jag tycker inte om när man använder dem i samma kategori, för bronzer och contour är lika, det är lika stor skillnad på den typen av produkt som highlighter och rouge till exempel. Så jag tycker, välj, bara kalla dem contour eller bronzer liksom. Förstår ni? Men det är inte bara hiccup, alltså det är alla hela världen. Här har vi då tre färger, oj. För det första så ser den mörkaste faktiskt riktigt mörk ut. Här har vi då återigen tre stycken färger. Den ljusaste kalla heter Icy Chai. Mitten har vi Golden Truffle. Och Hot Chocolate. Och de luktar ingenting. Jag tänkte på det nyss när jag öppnade de andra också. Vi börjar med den mörkaste. Ja, den mörkaste är ju, den skulle inte jag kunna använda någonsin. Den är inte jättemörk, men den här kommer gå bra mörk, ska jag säga. Sen har vi då den ljusaste, va? Den där är lik, har jag den här? Vänta, jag måste typ, jag använde den igår. Vet fan, vänta, jag ska jämföra med den strax. Det här är i alla fall Golden Truffle, den är sjukt lik bara av en swatch så här nu. Utan att ha den bredvid Rare Beauties bronzer. Och sen så har vi Icy Chai. Vilken contourfärg på mig. Oj, vilka två perfekta färger på de här. Om de här har fin formula, hörni, då är de här en vinnare på min hudton. Ge mig bara en sekund. Det här har alltså varit en av mina favoritbronzers i år, och det här är den ljusaste bronsen ifrån Rare Beauty. De är inte långt ifrån varandra i ton eller. De är inte identiska, men de är inte, gud vad de var lika i konsistensen. What, ser ni vad en crust i den här ser ut eller? Men alltså gud, jag måste typ. Okej, de är löjligt lika både i pigmentering och konsistens. Do we have a dupe? Har vi en Rare Beauty dupe? Kanske alltså. Då ni. Jag ska bara torka bort det här med den lilla handduken som jag har. Då ska vi testa. Det jag kan säga direkt är att choklad är alldeles för mörk för mig. Kul att de är relativt mörka ändå. Jag kan ju säga det också angående den mörkare highlighter. Jag skulle aldrig kunna använda den som highlighter heller. Den rosa skulle jag kunna göra det. Jag tycker att det här är, utan att ha testat dem, tycker jag att det här är en helt ok färgval. För att vara, alltså start, 9 stycken sticks liksom. Finns definitivt utrymme att växa i färgerna. Och det tycker jag känns jättekul att de kan fortsätta. Vi börjar med kontorn, hörni. Och jag kommer måla på här. Oj, vilken bra kontorfärg på mig. Skugga där. Jag brukar inte ha så jättemycket mer än så. Ska jag använda borste eller svamp? Jag kör svampen. Det här är en Wet n Wild svamp som jag använde till min foundation tidigare. Såg ni hur lätt det där var? Såg ni? Okej, kolla igen. Kolla hur mycket det är där. Nu förstår jag vad Vilma menade med fuck yeah på Instagram. Nej, men jag fattar vad hon menar. Snacka om en ny, nej men alltså kolla. Jajamän. Nu är ni hiccup. Hiccup har fantastiska produkter, men det här kan bli deras storsäljare. Helt rätt i tiden. Superfin lansering hittills. Vi kör bronsen nu då, den kör jag här. Lite på näsan. Inte så mycket, men lite grann. Och så hela vägen här uppe. Och sen lite grann på min haka. Det är liksom, jag brukar få lite färg. Alltså den är så krämig. Den här färgen är ju helt ljuvlig. Golden Truffle som bronzer. Alltså jag ska inte stänga den förresten. Jag vill kunna jämföra. Jag börjar här. Den här var mer pigmenterad än contouren var. Men kolla vad fint att blända. Okej. Låt oss se. Oh, jag kanske inte skulle ha smakat på så mycket. Goals. Oh ja, vi drar in det. Jag vänder på svampen lite så jag får bort lite av produkten. Men alltså, ser ni vad den ändå bara, den bara bländar. Förstår ni hur lite bra krämprodukter det finns i den här prisklassen eller? Sen tar jag bara överflöd och bländar in precis över kontoren. Inte ihop med kontoren. Bara precis över, så att den connectar sen med blushen. Om ni undrar förut varför det är en liten fläck här, försök att se bort den. För att jag brände mig med en plattång där igår. Eller förlåt, med en locktång. Och det betyder att produkten kommer inte fästa där så himla bra. Förstår ni? Så titta på resten utav fejan. Okej, använd lite mindre nästa gång, Margareta Gräs. Men wow! Okej, I'm excited.
Jag kan redan säga, vad är vi några minuter in i den här videon liksom? Jag kan redan säga att det här är en sån jävla vinnare. Hiccup did this. Jag ska säga det att bra krämprodukter i stickformat, det är fan svårt att hitta alltså. Hur stora är de här? Det är 8 gram för strax över 200 spänn. Det är svin mycket. Du vet den här, vad heter det, bronzersticken från Rare Beauty. Det är 7 gram för det dubbla typ. Jag tycker om den här färgen på mig. Tycker att den är lite fläckig. Jag undrar om det var jag lite mörk i huden upp precis vid hårfästet. Jag tog jag bara lite mycket. Jag tycker inte att den är jättefläckig. Jag bara, det är precis uppe vid hårfästet. Jag undrar om det, jag har precis nyfärgat hår. Jag undrar om det är för att det var lite, ni vet, förstår ni, produkt på min hud liksom. Nej. Jag tycker inte att den är speciellt fläckig. Jag tycker att jag tog lite mycket produkt. Det får jag bara blame myself. Svinfin, kolla typ här. Är det liksom inte har la lika mycket. Svinfin. Wow, bitch. Nu är bara frågan vilket rouge jag ska använda. Trots att jag blev mest taggad på den där i mitten, ni vet, Vintage Rose heter den va? Så måste jag nog ta en av de varma. Ska jag ta båda eller? Jag gör det. Jag börjar med den här som heter Peachy Vibes. Jag lägger på. Och så lite grann på snoken. Ibland kan man behöva ta lite på svampen tycker jag, så att inte svampen lyfter. Kolla vilken fin färg. Oh wow. Alltså är det här hiccup liksom? Jag tar lite grann av den här lite skimriga blushen, men jag tar den direkt på svampen. Och lägger lite till. Oj. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vill se hur mycket produkt faktiskt 8 gram är. Det är ganska... Alltså... Det ser ut som att det är ganska lite. Åh, det kliar här nu. Oroa er inte över det. Den här kommer hålla er forever. 8 gram alltså. Svin fina hittills. Alltså jag, wow vad fin. Med highlighter så gör jag sällan, oj nu håller jag på att göra det, måla så här. Jag brukar faktiskt ta fingrarna först och liksom smälta in det på plats. Det är mitt favoritsätt just med krämhighlighter. Är det någonting krämtrendigt som inte jag älskar så är det ju krämhighlight. Okej, lägg av. Så är det inte krämhighlighter, men på sommarhalvåret så använder jag i stort sett bara krämprodukter, inget puder överhuvudtaget. För att det är mycket lättare att återapplicera och fixa till när man är svettig, applicera solkräm, när det kakar sig, när man badar. Det är mycket lättare att bara, du vet, torka försiktigt och sen blända ut det igen. Alltså, det här var alltså i färgen Sandy Glow. Och så alltid svampen bara jättelöst över. För att bara ända ut om mina fingrar missade lite. Vad tycker ni? Jag tänker testa lite av den här peachy på läpparna. Åh ja. Kolla den du. Jag tror jag lägger lite av det skimriga i mitten. Hiccup did this. I like it a lot. Det här är alltså de färgerna som jag har på mitt ansikte nu då. Highlighten är alltså Sandy Glow. Rouge är blandning mellan Peachy Vibes och Shimmering Coral. Hade önskat lite mer kreativa namn, Vilma. You got this. You are creative, girl. Icy Chai och Golden Truffle. Mycket roligare namn än highlighterna och blushen. Ge mig någonting roligt till nästa gång. Döp dem till Margareta för all del. Du kan döpa en till Margareta, en till Maggan, en till Maggisen, en till Maggie, en till Mags. Du vet, så har du en full range. Nej, vad skojar. Men ni fattar. Okej, svinfin. Jag har inga klagomål. Alltså, det är så fina. Bra pris, bra storlek, snygga förpackningar, lättanvända, fina färger, givetvis stora möjligheter att göra ett mycket större range. Men ett jättefint tycker jag, första släpp om man nu inte kan släppa mer än 9 stycken från början. Ni får inte glömma bort att Hiccup är ändå förhållandevis ett väldigt, väldigt litet företag. Och det kostar varje ny färg man tar en helt ny formulering. Så det kostar väldigt mycket att utöka. Jag tycker att det här är ett ganska käckt första start. Och färgerna på mig
ljuvliga. Och älskar. Super, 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 super fint släpp. 100%. Jag tävlar ut då 3 stycken utav, alltså en highlighter, en rouge, ett bronzer till 3 stycken olika vinnare. Ni får själva välja vilka färger, vi beställer dem tillsammans eller så får du ett presentkort. Så kan du beställa själv om du typ vill beställa någonting annat samtidigt eller så. Oavsett, 3 stycken vinnare. Alla regler om det står ner i min beskrivning. Och om det är så att de inte finns i lager när det kommer till det, då får ni presentkort så får ni vänta om ni vill. Om det är så att de har sålt slut, I do not know. Jag vet inte riktigt, jag tittade inte innan hur lagret ser ut, men svin fint släpp i alla fall ifrån Hicka på Vilma och Emil. Bra jobbat, jag ser så mycket fram emot vad Hicka har mer framför sig. Och någonting som jag tycker ser jädrigt nice ut, det är förpackningarna. De känns sjukt trevliga. Snurrelurrens känns bra, ni vet alla såna här grejer. Oh, jag gillar det, och de är fina också. Verkligen så bra. Tack för att du kikade, glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen snart.